Hej! Innan så nämnde jag ju lite om det här med jantelagen. Och jag tänkte snacka lite mer om det. Igår var jag med Allsång på Skansen. Det var en helt fantastisk publik på över 25 000 människor som stod och hoppade. Det kändes som en enda stor folkfest. Och alla tycktes gilla det de såg. Och själv kände jag när jag gick av scenen att jag kanske hade gjort mitt bästa tv-framträdande än så länge i mitt liv. Även om jag har ett långt liv kvar framför mig som 20-åring. Men jag kände att det gick riktigt, riktigt bra. Sen så kommer man ju då till den här dagen efter. Där man kanske slår upp tidningar eller läser lite kommentarer. Och så känner man efter ett tag att, vad handlar dessa kommentarer om? Ja, ibland kan de handla om saker som man önskar att det inte handlar om. Till exempel som att jag som person är ju den jag är. Och när man till exempel får en kommentar om sina solglasögon som man hade på sig. Eller sin jacka eller skjorta. Och det blir fokus på det och man blir nedskriven på grund av det. Så börjar man undra, är det verkligen så Sverige ska vara? Är det så? Ska man inte få vara den man är? Jag är en sån person som alltid försöker vara den jag är. Jag har blå solglasögon på mig när jag går ut. För att jag älskar att ha blå solglasögon på mig när jag går ut. Sen kan självklart folk stirra på dem. Men det är väldigt tråkigt att läsa sådana saker dagen efter, kan jag tycka. Man måste få vara den man är. Man måste få lov att sticka ut. Och det tycker jag folk borde våga göra mycket, mycket oftare. Jag blir självklart äldre med tiden, jag utvecklas och jag kommer gå åt mitt eget håll. Precis som att en annan människa kommer gå åt sitt håll. Varför skulle det vara kul om alla gick åt samma håll? Det undrar jag. De enda som faktiskt låter mig vara den jag verkligen är, det är faktiskt mina fans. Så tack som fan för att jag får vara den jag är för er. Det är det som ger mig styrka att fortsätta vara den jag är. Så om nu sanningen ska fram så går vi vidare till nästa låt.